Stort tack för inbjudan, och precis som Eva sa, jag tycker det är ett fantastiskt intressant sammanhang att diskutera de här frågorna utifrån ett något bredare perspektiv än vi kanske normalt gör. Därför ett av problemen i vår nuvarande ekonomi är ju att det är väldigt mycket stuprör och det är väldigt mycket en fråga i taget. Och ett av syftena, eller ett av många syften med de här böckerna som vi idag har skrivit, det är just att försöka visa att i princip allting hänger ihop. Och ska man få ihop den här bättre framtiden som Roger talade om, ja då är det väldigt viktigt att inse att vi behöver nog förändra både sättet vi bedriver politiskt arbete på och de institutioner och de regelverk som styr samhället idag. Men lite mer specifikt då, så tycker vi oss se ett växande gap mellan den traditionella ekonomin och naturen. Och naturen då, det är biosfären, naturligtvis haven, ekosystemen, resurserna och naturligtvis också atmosfären. Men vi ser också ett växande gap mellan den finansiella ekonomin och den reella ekonomin. Finansmarknaden gör inte sin uppgift, skulle jag vilja säga. Frustration över att global governance, kort sagt beslutsfattande på internationell nivå, inte levererar. Vi har egentligen inga särskilt bra exempel på internationella avtal och konventioner som har levererat sedan egentligen Montrealprotokollet. Det är ett gott exempel. Dagens system med den typ av konventionell tillväxt som vi har, det är inte hållbart på sikt. Men vår uppfattning är att det finns andra sätt att organisera ekonomin på som är hållbara. Vi lånar av framtiden. I penningekonomin, där är vi ganska klara över det. Vi läser dagligen om det. Och vi har ju ingenting emot kreditgivning, tvärtom. Det är en nödvändig del, en viktig del av hela den ekonomiska processen. Men det är frågan om sättet på vilket kreditgivningen sker. Och takten, ökningstakten. Och vart pengarna går och hur de används. Och vi är inte ensamma om att betrakta finanssystemet idag lite grann som ett Ponzi-schema, ett korthus. Boston Consulting Group kom faktiskt ut med en rapport strax innan jul där de kallade finanssystemet för Ponzi Finance och sa att det kommer inte att hålla, vi måste göra på ett helt annat sätt. Men vi lånar ju också av naturen, och klimatförändringen är ett exempel, överutnyttjade ekosystem ett annat. Det nya forskningsområde som Johan har varit primus motor för, planetära gränser, är ett tredje. Och sen har vi ett antal exempel på, inte så att resurser, ändliga resurser tar slut, men det kommer att bli svårare, allt svårare att tillgodose en ökande efterfrågan. Och sen har vi en rad sociala utmaningar, inte minst i vårt land. Kraftigt ökande inkomst- och förmögenhetsskillnader, en ökande arbetslöshet. Och om jag får lägga till någonting som vi egentligen inte har sysslat med, men som tränger sig på, så är det digitaliseringen av ekonomin. Som slog ut väldigt mycket arbetstillfällen på verkstadsgolvet under de gångna 10, 15, 20 åren, robotisering och så vidare. Men som nu är på full marsch in i tjänstemannayrken. Och där det inte är självklart att det när man effektiviserar skapas nya jobb på marknaden. Utan där hela konceptet, vad är ett arbete, hur skapas arbeten, sannolikt kommer att kräva en väldigt mycket bredare diskussion. Och det som förvånar mig är att det framförallt är bara forskare som pratar om det här. Och det är framförallt en debatt i USA, men jag har inte hört en enda svensk ledande politiker som har nämnt det här, utan här är det fortfarande mantrat mer tillväxt, mer forskning och utveckling. Så löser det här sig. Jag är inte alls övertygad om det. Snarare är det så i en ny bok, Race Against the Machine, av två amerikanska ekonomer, som säger att snarare är det så att mer forskning och utveckling rent allmänt sett leder till en snabbare utslagning av jobb. Så vi måste tänka på ett annat sätt. Alltså den här teknikutvecklingen är väldigt positiv på många sätt, men den har sina negativa sidor. Så frågan är, kan dagens kapitalistiska samhälle överhuvudtaget fixa övergången till ett hållbart samhälle? Vi har inget svar. Vi har ju bara dagens modell, och då måste vi göra bästa möjliga genom den, men samtidigt börja fundera över hur ser en bättre ordning ut? Och anledningen till att vi befinner oss i det här läget är ju den oerhörd acceleration av mänskligt tryck på planeten, och jag brukar ofta lägga på den här som en första bild när jag föreläser mina studenter och säga att
vetenskapens kanske viktigaste insikt de senaste 20 åren är att vi har nu gått in i en ny geologisk era. Det som Paul Crutzen, en av de tre Nobelpristagarna som identifierade uttunningen av ozonhålet, döpte till antropocen, antros för mänsklighet. Att vi nu sitter i förarsätet och utgör en planetär geologisk kraft av förändring. Och anledningen till att det här är så avgörande för oss, det innebär att vi börjar slå i taket för inte bara resursöverutnyttjande och inte bara förlust av biologisk mångfald, utan också att vi börjar nu hamna i ett läge där varje ny negativ påverkan kan börja få återkopplingar tillbaka på ekonomin på grund av att vi har nått en mättnadspunkt när det gäller tryck. Och det innebär att vi som fackförening eller som näringsliv eller som civilsamhälle måste förhålla oss till att vi har nått en 369-värld, det vill säga tar man medelvärdet på klimatforskningens scenarier, vart vi är på väg, vart vi obönhörligen är på väg, så rör vi oss mot en 3 graders uppvärmning jämfört med den förindustriella perioden. Vi är redan inne i den sjätte massutrotningen av arter som underminerar biologisk mångfald och därmed resiliens i ekosystem. Och vi är intecknade för 9 miljarder människor bara om 40 år. Och det är inte bara 9 miljarder människor, utan det är en värld med 4, 5, 6 miljarder människor som har en köpkraft motsvarande genomsnittlig europé. Oerhört positivt. Men det finns en rätt till utveckling och en etisk dimension med ett enormt tryck förstås på frågorna. Vetenskapen har, tycker jag, allt mer börjat artikulera det här på ett väldigt övertygande sätt. Inte bara när det gäller empiriska belägg, utan också när det gäller att leverera synteser. Och kanske viktigast den här State of the Planet Declaration som kom ut precis innan Rio plus 20-mötet förra året. Där 3600 globala miljöforskare samlas i London och skriver den här deklarationen som just talar för första gången om att vi börjar slå i taket för vad planeten orkar med för att fortsätta upprätthålla välfärd och utveckling. Och att det här börjar få överraskande konsekvenser. Ni kanske såg Thomas Friedmans översatta ledare i DN, om det var i morse eller igår, där han egentligen bara är vittnesmål för den ökade publicerade peer-reviewade forskning som visar att den arabiska våren till stor utsträckning kom till skala på grund av interaktioner från biosfären. 150-procentiga prisökningar på fosfor, 100-procentiga ökningar av oljepriser och att Ryssland och Australien stänger sina exportgränser av spannmål på grund av 12 år torka i Australien, skogsbränder i Ryssland som fick till slut spekulation på världsmarknaderna att få livsmedelspriserna att skjuta höjden, och Kairos konsumenter går då ut på gatorna och spinner på den här sociala uppkopplade så här nätverksbaserade ungdoms- eller yngre generationens revolution. Så att vi har ett nytt läge när det gäller samspel och beroende på jorden. OECD lägger ju då ytterligare liksom utmaningen på plats genom att påminna oss om att vi rör oss mot en värld som prognostiseras ha en 300% BNP-ökning till 2050. Och titta på BRIC och världens fattigaste länder som ju har en framtid på historisk ordning 500% BNP-ökning. Så att vi når den här mättnadspunkten precis vid den stund då vi har chansen att gå från en minoritet till en majoritet på jorden som faktiskt har en positiv ekonomisk tillväxt är ju om något den stora kollisionen och den stora utmaningen vi står inför. Att vi är i antropocen är inte teorier eller modeller, utan det är empiriska observationer. Ni har säkert sett de här accelerationsobservationskurvorna från industriella revolutionen till idag. Och det gäller allt ifrån befolkningsökning till expansion av jordbruksmark till överutnyttjande av färskvatten. Självfallet också den enda hockeyklubba vi normalt sett talar om, nämligen koldioxid. Men ni kan välja i princip vilken parameter ni vill från planeten eller jordsystemet så ser det likadant ut. Jag ska bara kommentera de här graferna som har ungefär samma mönster. Är den ökade frekvensen av chocker i systemet, alltså markutarmning, torka, olika typer av landslides som då börjar ge signifikanta trender av ökad frekvens av chocker. Och här är då de så här underliggande hockeyklubbsmönstren som ni känner väl till. Så där har ni koldioxid längst upp till vänster, men som ni ser så ser det likadant ut om vi tar förlust av biologisk mångfald, övergödning, överfiske, kväve och ozonuttunning och så vidare. Och det innebär att totalt sett är bilden som följer att fram till någonstans mitten av 50-talet har vi ganska liten påverkan på jorden som helhet. Man kan enkelt säga att vi levde en liten ekonomi på en stor planet. Men idag, sen 10 år efter andra världskriget, så accelererar vi oss upp till en punkt där vi idag befinner oss väldigt tydligt på en liten planet med en stor ekonomi.
Och det som är så otroligt viktigt i den här insikten, bedömer vi i boken, va, det är att här någonstans börjar vi tillämpa den typ av global förvaltning som representeras av FN. Vi kliver på den konventionella neokenianska BNP-baserade makroekonomiska tillväxtmodellen som tjänar oss väldigt väl under den här resan. Man ska komma ihåg just att i och med att planeten subventionerar vår ekonomi så har det funkat oerhört väl. Framgångssagan är ju enastående. Va? Att 7 miljarder människor i stort sett har tillräckligt mycket mat, hälsa, energi, jag menar om man nu tar i genomsnittliga värden. Men vetenskapen pekar alltså på att någonstans 1990 kör den här modellen in i väggen. Och varför just 1990? Jo, för det är då vi passerar 350 ppm. Det är då vi ser första tecknen på ozonhålet. Det är då vi ser de första tecknen på storskala tröskeleffekter på grund av överfiske, övergödning i sjöar, stora problem när det gäller ökenutbredning och så vidare. Så att det kan vara så att fram till 1990 funkar den här modellen ganska bra. Vi kör vidare och befinner oss idag som den första generationen som har den här empirin. För de här kurvorna publiceras första gången 2004. Så man ska komma ihåg att det är ganska nyligen som vi har hela bilden klar för oss. Man gör ju ofta misstaget att säga, ja, men ni miljötänkare håll på varnat oss i 50 år. Och det stämmer alltså inte. Va? Varningarna kom ju här med Romklubben där Anders är vice ordförande 1972. Det var ju oerhört insiktsfullt att varna redan här. Men vi visste ju inte vart vi var på väg. Men nu är vi här uppe. Så det är en oerhörd förändring när det gäller den empiriska grunden för behovet av att röra oss mot det som Roger säger, då, en omställning. Var är vi då på väg? Jo, här ser vi kanske den mest dramatiska påminnelsen om att vi tar enorma risker idag. Det här är IPCCs fjärde assessments, alltså FNs vetenskapliga klimatpanels scenarier. Ni känner säkert igen dem. Det här är fram till mitten av det här århundradet. I rött har ni scenarierna i den här A1-familjen som var de här absolut värsta framtiden. Det vill säga att mänskligheten skulle inte göra någonting med utsläppsminskningar. Vi rör oss mot 11 miljarder människor. Ekonomin bara tuffar på. Och i blått har ni B1-familjen, den här omställningen för att kunna ha 70% chans att klara oss under 2 grader. Och här är empirin. Vi följer alltså, det här är våra aktuella globala utsläpp av växthusgaser. Det vill säga, vi ligger på en 4,2-5 graders kurva. Så att säga, whether we like it or not. Och det är en viktig påminnelse om att hittills åtminstone så rör vi oss inte mot en önskvärd omställning. Jag lägger på den här trots att jag inte får göra det, för att det här är icke-publicerad forskning. Men jag tänkte att det kunde vara kul att bara delge det här för er, att snart rör vi oss ju, närmar vi oss den femte assessment-rapporten. Och en av de stora frågorna är, vad är impact, alltså vad är effekterna av klimatförändringarna hittills och framåt? Jag kan säga att just idag sitter forskare samlade i Berlin för att just sammanfatta liksom hur stor påverkan av den klimatförändring vi ser hittills ser vi redan idag i ekonomin. Jag kan säga att det är en ganska dyster läsning därifrån. Och den här bilden visar det följande. Den tar de nya IPCC-scenarierna och tittar på i det här fallet vad händer vid 2 graders uppvärmning. Och i det här fallet så är det en stor samling modeller för att titta på vattenbrist i världen. Och vad ni ser här i rött är de regioner som beräknas få i storleksordning 30-50% minskningar av färskvatten om vi når 2 graders uppvärmning. Som ni också ser är bilden väldigt blandad. Vi har vissa regioner som både södra Asien men också delar av Afrika som prognostiseras faktiskt att få ökad vattentillgång. Men mycket forskning pekar på att det inte är nödvändigtvis en bra sak, för det kommer bli mer intensiva tropiska stormar. Men titta på Europa som är en av de värst drabbade regionerna. Och det här är som verkligheten vi är på väg emot redan nu. Sen räcker det inte med att förstå trycket på, återigen, naturresurser, ekosystem och klimatsystemet. Utan den stora frågan, den riktigt stora frågan är, hur svarar jorden på det trycket? Och vi lär oss ju allt mer att jorden inte svarar linjärt, vilket är en förutsättning för vår konventionella ekonomi som alltid utgår från det antagandet. Utan istället så tycks jordsystemet ha en oerhört inneboende resiliens att kunna buffra och ta emot störningar under väldigt lång period för att sen abrupt förändras generellt sett till vår nackdel. Och det här är ett exempel på en tidig varningssignal. Det här är data från 2012. Det är satellitdata från NASA över Grönland som visar på y-axeln i procent hur stor andel av inkommande värme från solen som studsar tillbaka ut i rymden.
För som ni vet så är de stora permanenta isarna i Nordpolen och Sydpolen stora kylsystem som håller planeten sval tack vare att det är en vit permanent yta. Och som sig bör i färgade linjer så ska från januari till december i storleksordning 90% studsa tillbaka. Det går ner lite till 80% på sommaren och tillbaka till lite över 90%. Det vill säga det är en spegel. Den svarta linjen här är 2012. Så första gången i observerad historia så smälter hela Grönlands yta. Och det har ju en stor påverkan på havsytökning. Men det här visar bara vad som händer när det skiftar färg från en vit isyta till en flytande mörkare vattenyta. Under 2 veckor i juli så är hela ytan mörkare. Och de här 2 veckorna motsvarar en ökad upptag av värme på jorden på över 300 exajoule. Och de här 300 exajoulen motsvarar mer än årlig energikonsumtion i USA. Det vill säga Danmark seglar om Kina och USA som världens största klimatpåverkande nation på jorden momentant. Inte för att de släpper ut växthusgaser utan för att jordsystemet ändrar sin återkopplingsmekanism. Och det här är liksom vetenskapens mardröm. Att vi bara är startgasen. Att vi utgör liksom en trigger och så börjar stora processer som vi kanske inte ens har känt till tidigare att ändra riktning. Och den kanske viktigaste insikten är också att det här finns inte med i några klimatmodeller. Alltså när vi talar om att klimatkänsligheten är i storleksordning 3 grader vid en fördubbling av växthusgaser så finns inte sådana här förändringar att vitt blir svart i olika ytor på jorden. Alltså man ska komma ihåg att vetenskapen har inte ens fångat upp den här typen av överraskningar. Vi lär oss mer och mer att biologisk mångfald spelar samma roll. Att ha god biologisk mångfald, skapa styrka i system, leverera bra ekonomi. När vi förlorar biologisk mångfald så bedömer nu i en ganska ny artikel att någonstans 2050 riskerar vi en stor tröskeleffekt där vi kan förlora mycket av vår genetiska mångfald som då skulle inte bara göra att natursystemen blir svagare att hantera störningar. Vi förlorar också väldigt mycket av den ofta okända skatt av genetisk mångfald som kan vara då viktig för medicin, teknik, olika former av industrier. Och sen lär vi oss mer och mer att den här typen av utveckling som vi hittills har tänkt mest, det här är Bali. 75% av Balis regnskogar är nedhuggna för palmolja. Finns med många bilder i Mattias utställning här utanför också. Vi har ofta talat om det här bara i termer av förlust av biologisk mångfald. Nu lär vi oss mer och mer, och det här är en artikel när det gäller Amazonas regnskogar, att förlorar vi för mycket regnskog så riskerar vi att tippa över till en obönhörlig process mot att det blir en savann. För att regnskogen genererar sin egen nederbörd. Så torkar man ut den tillräckligt långt så förlorar den sin mekanism att hålla sig våt så att säga. Påverkar potentiellt sett hela det sydostasiatiska monsunsystemet med återkopplingar på den världsekonomin. Så jobb och stabila ekosystem är tätt ihopkopplat i antropocen. Inte bara våra skogar här i Sverige utan Anders Borg har skäl att vara bekymrad även han över den här utvecklingen i Latinamerika eller Indonesien. Varför är vi då så oerhört måna om att liksom föra fram de här frågorna så kraftfullt? Ja, det är ju inte bara det att vi driver oss själva mot ett nytt tryck på planeten. Den riktigt stora insikten är, ja men vad är då ett önskvärt tillstånd för planeten för att kunna leverera välfärd i vår moderna värld som är på väg mot 9 miljarder människor? Och vi tror från forskningshåll att vi kan svara på den frågan. Och det kommer från isborrkärnan. Ni kanske har sett det här. Det här är Grönland. Det är 100 000 år av utveckling på jorden. Vi har varit moderna människor under hela den här perioden. Och på y-axeln har ni variation av temperatur. Alltså en bra proxy för hur det var att leva på jorden. Och som ni vet så var det en väldigt hoppig resa. Alltså över årtionden kunde temperaturerna svaja plus minus 5 grader. Vilket gjorde det helt omöjligt för oss att leva ett sedentärt liv. Det vill säga vi var jägare och samlare. Vi var några få miljoner människor. Faktum är att här i en extrem köldpunkt där mycket av färskvattnet var fruset i polerna. Havsytan var 70 meter lägre. Var vi nog bara 15 000 fertila vuxna kvar på jorden. 15 000, alltså vi var i princip utrotade. Och så kommer vi ur vår sista istiden som har slipat våra vackra skärgårdar och etablerat alla ekosystem på jorden så som vi känner dem. Och så går vi in i Holocen, den här Edens lustgård där vi under 10 000 år har haft plus minus 1 grad. Idag har vi värmt upp temperaturen 0,8 grader. Det vill säga att vi börjar stå i taket för holocenstabiliteten. Och vetenskapens budskap är lika dramatiskt som det enkelt. Holocen är det enda jämviktsläge i planeten som vi känner till. Som kan stödja den moderna världen så som vi känner den. Vi kan leva här utanför holocen. Men
Vi har svårt att se hur man skulle kunna upprätthålla jobb och tillväxt för en värld som är på väg mot 9 miljarder människor. Och det ledde då till analysen av de här planetära gränssystemen. Och då blev frågan ganska enkel, för vi känner Holocen väldigt väl. Så vi ställde frågan till ledande globala miljöforskare, vilka är de miljöprocesserna vi måste förvalta för att kunna ha en säker spelplan i Holocen-liknande tillstånd? Vi kan aldrig få tillbaka, och det är inte heller önskvärt, liksom, någon sorts pristine Holocen-planet, utan vi är i antropocen, vi är i förarsätet. Men då blir frågan den, vad är de säkra gränserna för de processer från markförvaltning, färskvattenanvändning, användning av biologisk mångfald, de stora näringscyklerna som både upprätthåller våra naturliga ekosystem men också det moderna jordbruket. Vad är gränserna inom vilka vi kan säkra någorlunda stabil tillstånd där vi undviker tröskeleffekter? Och det ledde då till en analys där vi tror oss kunna börja för första gången sätta gränser för mänsklig välfärd. Och det är ganska spännande, för det tar oss ifrån vårt nuvarande paradigm där vi antar någon sorts obegränsad tillväxt via det gamla paradigmet som var gränser för tillväxt till ett nytt paradigm som är tillväxt inom gränser. Och ett paradigm kring tillväxt inom gränser är mer spännande i och med att det skapar förutsättningar för innovation men att respektera planetära gränser. Och det är den vetenskapliga basen för den analys som vi har gjort. Ska du ta härifrån? Ja, egentligen inte. Jo, men jag tycker du har egentligen kommenterat klimatfrågan ganska ordentligt. Alltså det enda man ska komma ihåg med den här bilden, det är ju att väldigt mycket, mer än 90% av den energi som hittills har lagrats upp som en effekt av växthuseffekten har hamnat i havet. Och det är någonting som är väldigt noga belagt under de allra senaste åren, därför vi har nu mycket bättre teknik för att mäta värme även långt ner i havsdjupen. Och ni vet, det finns en debatt att vi har egentligen inte haft någon temperaturökning på land sedan 1998. Och 1998 är ett olyckligt år, för det var så kallat El Niño-år, mycket speciellt. Men faktum är alltså att det finns en viss lag i det här, och det mesta av värmen finns i haven. Så här ser utsläppen ut. Utplaning, till och med en liten minskning i USA för närvarande eftersom man har den här skiffergas- och skifferoljeutvecklingen. EU har också haft i princip en utplaning, någon liten minskning. Medan däremot de stora länderna i Asien, inte minst, där ökar ju utsläppen mycket snabbt. Och det vi konstaterar är ju att klimatförhandlingarna, de lider av en väldig massa brister. De förs inom ramen för ett väldigt kortsiktigt både politiskt och ekonomiskt system. Politiken styrs i de flesta länder av väldigt snäva nationella och ekonomiska intressen. Se på USA. Vem jag än talar med i Washington så säger de att våra politiker är så beroende i båda partierna av stora fossilföretag. Och det är den primära orsaken till att vi inte har haft någon traction när det gäller klimatförhandlingarna internationellt. Men det har ju heller inte fattats något egentligt energi- och klimatbeslut på nationell nivå. Den här frågan är väldigt avlägsen både i tid och rum. Vem är det som drabbas? Hur drabbas man? När drabbas man? Förutsättningarna är naturligtvis så olika jämfört med Sverige och ett låginkomstland. Vi har ju helt andra förutsättningar att ställa om, att göra någonting, medan de är på väg in i sin modernisering. Och jag tycker att det är så belagt på alla sätt att de rika länderna negligerar sitt historiska ansvar. Och det är en av orsakerna till att de stora ekonomierna i Asien inte rör på sig. De säger, varför skulle vi göra någonting nu? Ta på oss extra kostnader när ni inte har gjort mer. Så att det här är en jätteproblematik. Och sen hör ju till bilden att ett land som Kina, precis som USA, inte gillar överstatlig lagstiftning. För man ser det som ett hinder mot den egna utvecklingen. Sen har vi den här perceptionen att det är för dyrt att ställa om. Och sen jämför man ibland med Montrealprotokollet, men man ska vara klar över att det var en ganska enkel sak att fixa. Det var ett antal kemikalier där dessutom industrin hittade substitut. Här talar vi om hela ämnesomsättningen i ekonomin. Men vi konstaterar ju i boken, och det har många andra gjort också, att tekniken finns att ställa om. Och att steg för steg gå mot en värld där vi klarar 2-gradersmålet. Men villigheten att styra marknaden finns inte.
Och förnekarna har, kan man säga, vunnit politiken. De har inte vunnit debatten, men de har vunnit politiken. Och slutsatsen är att vi måste fortsätta förhandla, men det måste naturligtvis kompletteras på kort och medellång sikt med en väldig massa åtgärder. Och det är inte bara klimat som Johan har konstaterat, utan det är ekosystem som urholkas och det är knapphet på resurser. I vart fall dyrare råvaror. Vi hinner inte gå in på det här med peak oil och så vidare. Det är en särskild problematik. Men vi ska ha klart för oss att vi har varit och är otroligt beroende av fossila bränslen. De förklarar väldigt mycket av vår höga levnadsstandard. Teknik, innovationer, ja. Men hade vi inte haft billig olja som smörjmedel i den här typen av system så hade vi aldrig varit där vi är. Och nu ser vi tendenser att den här utvecklingen kommer att brytas. I vart fall när det gäller råolja, crude oil. Däremot är det då en stor debatt, inte minst i USA, hur mycket okonventionell olja finns det. Skiffergas, skifferolja, oljesand och att turn coal into liquids, alltså göra om kol till bränslen. Smutsigt, massor med koldioxid, väldigt stora risker, dyrbart, men det pågår en utveckling. Och det tragiska är, tycker jag, och jag var i USA för en vecka sedan och deltog väldigt mycket i debatter kring det här. Det tragiska är att det nu har förmedlats en föreställning i USA och den håller på att sprida sig till resten av världen, även till Europa. Att det finns egentligen ingen oro när det gäller tillgången på fossila bränslen. Och inte minst gasen skulle då kunna innebära en möjlighet att gå från kol till gas. Och nu är det alltså full marsch in i detta. Vilket gör att förra året, för första gången på 10 år, så sjönk investeringarna i förnybara bränslen globalt med 11%. Och tittar man på första kvartalet 2013 så sjönk de med nästan 20% jämfört med första kvartalet 2012. Och det finns en viss mängd pengar, i alla fall på kort sikt, när det gäller energisystemet. Och det är klart, om de rusar iväg till skifferolja, skiffergas och oljesand med alla dess konsekvenser, så får det enorma konsekvenser. Vi låser in oss. Men vi konstaterar ju under alla förhållanden, det är möjligt att den här hypen kring skifferolja och skiffergas kan förskjuta det här med peak oil några år, och det kommer säkert att göra det, men på lång sikt, även på medellång sikt, faktiskt även på kort sikt, så kommer vi att leva i en värld där energi och råvaror kommer att vara knappare resurser och de kommer att vara dyrare, och det finns alltså all anledning då att fundera över hur möter vi detta. Och inte minst i ett läge när så många fattiga länder fortfarande är på väg upp. Hur ska vi agera så att de får en lättare resa? Problemet är en systemkris, försöker vi beskriva i boken. Relationen mellan ekonomi och natur, natur och välfärd är väldigt illa förstådd. Och vi presenteras ju som regel som miljö- och klimatdebattörer, men egentligen är det välfärd det är frågan om. Det är inte pengar som skapar välfärd. Det är energi och råvaror från naturen som ytterst är basen för allt detta. Marknaden och politiken är båda extremt kortsiktiga. Det är allt för mycket stuprör i beslutsfattandet. Naturens kapital i form av ekosystem, ekosystemtjänster har inget värde i våra ekonomiska modeller. Vare sig globalt eller på företagsnivå. Naturen har bara ett värde när den säljs som råvaror på marknaden. Och det här är naturligtvis inte rimligt. Och vi blir medvetna om det först när något sånt här ekosystem börjar svikta. Och ett exempel är ju pollineringen av växter. När bin nu plötsligt blir en population som decimeras, vad händer med hela jordbruksförsörjningen? Vad händer med våra fruktodlingar och så vidare? Externa effekter negligeras ju i de ekonomiska modellerna. Vi talar om internalisering, men vi gör det som regel inte. Substitution har sina gränser. Om man talar med en neoklassisk ekonom så säger han ofta ja, det där kan vara problematiskt, men är det så att vi får brist någonstans i systemet så stiger priset och så hittar vi på något nytt. Vi substituerar. Det är bara det att väldigt mycket av det som vi baserar välfärden på, som har med naturen att göra, ekosystemtjänster, stabilt klimat, det kan inte ersättas enkelt. Det kan inte ersättas alls. Och det kan framförallt inte ersättas med pengar. Vår vän Bo Ekman brukar säga att hur mycket pengar vi än slänger på glaciären på Grönland, så inte slutar den att smälta. Så att vi behöver så att säga hantera resurser på ett mycket, mycket mer ansvarsfullt sätt. Vi behöver naturligtvis industrikapital, finanskapital, men vi behöver också naturkapital.
BNP-ökning är ju inte detsamma som välfärdsökning. Det kan vara det, men det behöver inte vara det. Vi måste hitta ett intelligentare sätt att mäta framsteg i samhället. Och finanssystemet negligerar ju väldigt mycket av de här långsiktiga klimat- och miljöeffekterna. Jag lovar er, om ni ringde upp till era pensionsfonder när ni har pengar placerade, så kommer ni att se att de allra flesta, de placerar en väsentlig del av era sparade pengar i de stora fossilföretagen. Även de som jobbar med oljesand i Kanada. Frågan är om ni vill det. Jag vill det inte. Och en av orsakerna till att det här kan fortsätta är att det finns ännu inget pris på koldioxid värd namnet egentligen någonstans. Även i Europa, där vi har satt en utsläppshandel på plats, så är priset idag drygt 3 euro per ton. Och då kan man negligera det. Och det är orsaken till att faktiskt idag kolanvändningen i Europa ökar. Så slutsatsen är: ekonomins ramverk styr oss fel utifrån de här aspekterna. Det är fel incitament för de som investerar. Och framtiden är ju den aspekten kraftigt överlovad. Finanssektorn är ett speciellt problem. Jag hinner inte gå in på det, men den här studien som Nick Stern och Carbon Tracker kom med för några veckor sedan är ju väldigt intressant. Den visar att värdet av de allra största olje-, gas- och kolföretagen på marknaden, på börserna i världen, det är ju direkt relaterat till vilka reserver de har redovisat. Och tittar man på de här värdena då och reserverna, så är det 4-5 gånger mer fossila reserver än vad vi rimligen kan använda om vi ska klara 2-gradersmål. Så antingen räknar de med på marknaden att klimatproblemet, klimatförändringen, är en bluff, eller också räknar de med att man aldrig kommer att lösa det här rent politiskt. Det blir inga klimatavtal. Eller också räknar de med att ja, vi tjänar pengar så länge vi kan och vi hoppar av i tid. Men det är klart att den dagen det blir bedövande klart för allt fler människor att vi har ett problem och vi får ett politiskt avtal, då är det klart att de här aktierna kommer att falla, om inte som en sten, i alla fall som en liten sten. 30, 40, 50% av värdena kommer gå bort. Och sen är det ju så mycket i den här finansiella sektorn som är så märkligt. Hur kan det vara så att de samlade värdena på finansmarknaden i form av aktier, obligationer, fastigheter och banktillgångar idag är ungefär 400% av den globala BNP, när det var drygt 100% 1980. Under den tiden har BNP ökat med kanske 100%. Men alltså det är en värdeökning som naturligtvis i sig innehåller väldigt många potentiella bubblor. Ett system som på något sätt har lyft från den reella ekonomin. Och vi menar ju att vi har ett dilemma, ett tillväxtdilemma. Fortsatt konventionell tillväxt på det här viset kommer inte fungera av miljö, klimat, resursskäl. Nerväxt är ju heller ingen lösning. Vi har byggt system som förutsätter expansion. Så att det gäller alltså att ta sig in i en ny ekonomisk modell där vi kan få ihop de här olika sakerna. Och det jag tycker är så märkligt efter min tid i politiken, det är att det liksom inte går att prata om detta dilemma. Ingen har ju lösningen. Men det är liksom att svära i kyrkan att ifrågasätta den konventionella tillväxten. Och om vi nu kan med Johans analys visa att den långsiktigt inte fungerar, kanske inte ens kortsiktigt, då är det väl vårt ansvar, inte minst som politiker, att börja titta på det här på ett mer seriöst sätt. Och det är det vi då försöker göra. Det finns ju nu en väldigt massa lovande tecken. Alltså vi vet väldigt mycket genom forskning. Världen kan klara sig på förnybart. Och det har skett en enorm utveckling. 400 gigawatt elkapacitet de senaste 10 åren via vind och el. Sveriges elkapacitet är drygt 30. Så det är en enorm framgång. Kostnaderna på de här områdena faller snabbt. Sen har vi då digitaliseringen som ju ger enorma möjligheter till effektivisering. Vi har utvecklingen av passivhus, bygga i trä, superlätta energisnåla fordon, nya material från skogen som ersätter bomull. Faktor 5, min vän Ernst von Weizsäcker, som har skrivit en bok som visar att redan idag finns det teknik på marknaden som använder framförallt energi en faktor 5 gånger effektivare än den konventionella. Vi har biomimicry, att lära av naturen. Vi har From Cradle to Cradle, det vi skriver ett kapitel om, det här med en cirkulär ekonomi där man maximalt återanvänder, återvinner material och får en cirkulation, ett kretslopp i teknosfären. Så allt det här är bra, men det går för långsamt och systemet i stort ger inte tillräckligt starka incitament. Och just nu har vi lite grann av en backlash på grund av den ekonomiska krisen.
Och den frågan vi måste ställa oss är: hur mycket är lagom? Vad är välfärd? Vad är standard? Och hur ska vi ta ut den i framtiden? Och den debatten är på gång väldigt mycket internationellt. Inte så mycket i Sverige. Och framförallt inte i vårt finansdepartement av någon anledning. Men det brittiska finansdepartementet har väldigt mycket arbete kring det här. Fransmännen likaså, EU-kommissionen, Världsbanken, OECD. Väldigt mycket arbete kring det här. Så att vi tror att den stora uppgiften är nu att bredda debatten kring vad livskvalitet är, hur vi mäter det och ta fram nya indikatorer. Jag menar, om vi ska släppa loss de här positiva krafterna så bedömer vi att det behövs inget mindre än en ny utvecklingsmodell. Och att den egentligen är ganska enkel. Den har ju funnits länge, mycket tänkande. Den bygger i stor utsträckning på Herman Dalys gamla steady state economy-idéer om att istället för att som dagens modell där vi i princip har tillväxt som själva generatorn för allt som vi värderar i samhället, att göra klart det självklara för de flesta av oss att ekonomin är verktyget för att tjäna välfärd och att välfärden måste nu utvecklas, växa inom ramen för säkra planetära gränser. Det vill säga återigen en ny hållbar välfärdsmodell inom gränser, inte en tillväxtmodell som antar att det inte finns gränser. Och utmaningen med det här är ju enastående i och med att det inte bara handlar om biofysiska gränser utan det handlar också om rättvisefrågor. Och det här var en reaktion från det stora internationella civilsamhället i världen när vi publicerade de här biofysiska gränserna, kan man säga det planetära taket för mänsklig utveckling, så kom föga förvånande de stora civilsamhällesorganisationerna i världen, det här fallet Oxfam, fram en analys som pekar på att ja, men i en värld med snart 9 miljarder människor så måste det rimligen finnas ett socialt golv. Det vill säga någon form av etablerad rättighet till resurser för att säkra utveckling. Och det här gör ju att vi hamnar i liksom ett squeeze-läge här mellan taket och golvet i en värld där vi ser en positiv utveckling bland de stora utvecklingsekonomierna. Och vi har från vetenskapligt håll försökt att bidra forskning in i den här oerhört, bedömer vi, viktiga processen som Ban Ki-moon har initierat och världens länder undertecknar Rio plus 20, nämligen att gå från millenniemål till globala hållbarhetsmål. Det kan låta som ett tekniskt steg, men det innebär de facto en stor möjlighet för mänskligheten att gå från millenniemålen som handlar om att halvera hunger och fattigdom i världen i stor utsträckning till att definiera en mycket mer integrerad agenda för hållbar välfärd i antropocen. Och det är FN mottagliga för. Vi publicerade den här artikeln i Nature för bara några månader sedan där vi presenterar just den här nya utvecklingsparadigmet med planetära gränser, välfärd, ekonomi, där vi integrerar millenniemålen med vad vi har kallat för planetary must-haves. Helt enkelt att sätta globala, kvantitativa, vetenskapligt baserade miljö- eller hållbarhetsmål inom vilket vi då kan utveckla och vara innovativa för att leverera välfärd. Det här arbetet presenteras bara för ett exempel i en dragning för generalförsamlingen för bara 2 veckor sedan där ordföranden i generalförsamlingen, Jukka Jeremik, höll ett väldigt passionerat tal om att vi måste tänka om ramverket för välfärd. Och det som var så intressant tycker jag är att vi tvingas nästan alltid till att säga ja, men det är ju för dyrt med den här omställningen och ni måste komma fram med ekonomiska belägg för att det faktiskt lönar sig. Men här påminner både Janez Potocnik, EUs miljökommissionär, och också ordförande i generalförsamlingen att den omvända frågan är ju minst lika viktig. Är det inte så att det blir för dyrt att köra vidare på fel spår? Det vill säga att egentligen har vi alla argument för att röra oss i den här riktningen. Men det är spännande att den här typen av diskussion nu pågår. Vad vi behöver är transformativa lösningar. Vi behöver tekniksprång och vi behöver organiseras på ett annat sätt. Just nu är ju fokus väldigt mycket på stegvisa förändringar. Jag har ju lett upp handelsutredningen under ett par år och ett av våra kapitel handlar just om den offentliga sektorns ansvar att ta de här transformativa lösningarna. Och utgångspunkten som vi ser det har varit allt vi gör i framtiden ska ju faktiskt funka i en värld som inte kommer att vara 7 miljarder utan 9 miljarder. Och då måste vi använda energi och resurser och ekosystem på ett annat sätt. Och det är frågan om en mycket, mycket långtgående effektivisering och ett annat sätt att jobba. Och det förutsätter naturligtvis nya affärsmodeller. Sen har vi då ett antal förslag. Och vi hinner inte gå in på dem, det ser jag på Eva. Men jag tar det i diskussionen. Ja, det kan vi göra. Men det är ju allt ifrån
att, som Johan säger, inse att ramarna måste göras om för ekonomin. Det ska växa som är hållbart. Det måste vara utgångspunkten. Bredda utbildningen. Och jag vill understryka, och jag är själv utbildad för många år sedan som ekonom, inte minst av ekonomer. Det är ganska skrämmande hur lite dagens ekonomutbildning tar upp den här typen av frågeställningar. Stoppa fixering vid BNP-tillväxt. Gå mot livskvalitet och välfärdsindikatorer. Ge naturkapitalet värde. Och sen det här med cirkulär ekonomi. Hur får vi till det? Ja, det måste vara dyrare att utvinna nya råvaror. Då kommer vi nämligen att ta hand om det som redan är i snurr. Och jag är ordförande i återvinningsindustrierna och jag ser ju det stora problemet de industrierna är att det ofta inte lönar sig. Det är inte rätt incitament. Skatt på nya råvaror, ta bort skatten på arbete. Det är mitt långsiktiga mål. Nya affärsmodeller där man går från att hela tiden sälja nya modeller. Och jag tycker det är bra. Varför ska jag köpa en ny sån här var 18 månad? Det är redan 7 miljarder såna här i cirkulation tillsammans med PCR. Det kommer att vara 15 miljarder om 10 år. Det kommer inte funka. Hyr ut dem istället. Bygg dem så att de är mer långsiktiga. Ladda ner nya grejer. Och så det här tänket kan ju applicera på så många områden. Och då får vi en mindre tryck på biosfären. Vi får lägre koldioxidutsläpp. Och vi får rimligen många fler jobb i en lokal ekonomi för att serva en sån här typ av affärsmodell. Och det håller på att hända business to business. Michelin hyr ut däck till långtradare. De säljer dem inte längre. Recirkulerar materialen. Etc, etc. Det finns massor med sådana exempel. Men i konsumentmarknaderna så är det ju inte så. Och det här att man hyr ut kläder över gatan, det är bara ett tecken i tiden att det håller på att hända någonting. Man börjar inse att allt ifrån fiber till metaller är ändliga resurser. Att vi måste, ja, inte ändliga, inte fiber, men att vi i vart fall inte kan använda dem hur som helst. Låt den offentliga sektorn gå före på de områden där den offentliga sektorn är en stark aktör. Infrastruktur inte minst. 50% av allt byggande i Sverige idag, mellan tummen och pekfingret, är den offentliga sektorn. Ja, vi har massor med fler bilder, vi hinner inte gå in på dem. Utan vi får helt enkelt runda av där och säga Johan, slutord. Ja, alltså det viktigaste slutordet är att säga att det är självklart att det är en ganska dyster vetenskaplig ingångsvärde. Men vi landar ändå i en ganska optimistisk utgångsvärde. Och det är verkligen av följande skäl. Va? Det ena är att vi är den första generationen som har de här insikterna av det oerhörda beroendet vi har i vår ekonomi av en hållbar biosfär. Och att vi håller på att slå i taket och att vi inte behöver tveka. Och vi tycker nog att se att den poletten börjar trilla ner. Även om det står still i det politiska ledarskapet så ser vi många tecken inom det internationella näringslivet exempelvis. För att man börjar se fördelar av en omställning till affärsmodeller där man är det är inte bara resurseffektiv men också tänker på stabiliteten av de marknaderna där det finns människor som ska vara köpkraftiga. Så det är det ena positiva tecknet. Det andra är det vi har försökt lista här, att teknologier och system finns för att klara av omställningar både i energi, matförsörjning och ekosystemförvaltning. Och sen slutligt att det börjar på något sätt ändå landa i att vi kan se någon form av ramverk för hur en sån här hållbar välfärdsmodell inom gränser skulle kunna se ut. Hittills har vi miljöforskare varit ganska taffliga och tala om att nu ska vi skydda naturen för att människan är ond. Och det har liksom blivit en väldigt polariserad diskussion. Va? Nu tycker vi att se en mycket mer antropogent, positiv diskussion kring välfärd, utveckling och miljön som motorn för det. Va? Så att det är en annan diskurs. Va? Det är inte längre en miljödiskussion, det som Anders säger. Va? Det är en välfärdsdiskussion och det tycker vi är otroligt spännande. Och därför är det här mötet med en sån oerhört kraft som TSO utgör helt avgörande, va? En sån dialog. Och fick man önska sig någonting i Europa idag så vore det faktiskt att man skulle slå ihop de här olika agenderna som man nu fortfarande hanterar separat. Det är låga räntor, det finns stora behov när det gäller omställning, det finns stora behov att få folk i jobb. Samtidigt har vi de här obalanserna i det finansiella systemet. Det är klart att det går att få ihop dem. Och Europa var ju också den på din karta där, den rödaste när det gäller vatten. Det är ofta alltså vi glömmer bort va, att södra Europa precis, kommer att drabbas alltså väldigt hårt. Det var tankeväckande verkligen. Mm. Att det är mycket ny stress på Europa också som vi ska hantera. Mm. Det är inte bara det. Hörrni, det är så mycket frågor som kommer upp. Men vi får spara dem till panelen. Och så tackar vi Anders Wickman och Johan Rockström med en stor applåd.